Jag heter alltså Alexandra Drottler och kommer från undersökningsföretaget Mistat. Egentligen så skulle min kollega Anders Örtengren ha varit här idag. Men han var tvungen att åka till Östersund, så då fick jag hoppa in. Gud, vad det... Ska det låta så här när jag andas? Jag är inte jättevan att stå inför så här många, så jag hoppas att ni har lite överseende med det om jag låter lite nervös. Men ja, jag tror att det här ska gå bra. Anledningen till att jag står här är ju för att vi precis har blivit partners i Digidel, vilket vi är väldigt glada över och nöjda med. Digidel gör ett oerhört viktigt jobb, och som undersökningsföretag där vi gör väldigt mycket webbaserade undersökningar, så har vi märkt en stor förändring i samhället de senaste 10 åren bara, kring internetmognaden i samhället. Vi har funnits sedan 89, och då började vi att göra mest telefonintervjuer som grund för våra undersökningar. I början av 2000-talet så började vi genomföra såna här så kallade webbaserade undersökningar. Och de skilde sig betydligt då från nu genom att målgruppen i största utsträckning var företagskunder. Och nästan 9 av 10 av de webbaserade undersökningarna vi gjorde då var mot företag. Så det var så kallade business to business case. I början av 2000-talet så var det ju så att många inte hade, gemene man hade tillgång till internet, och endast ungefär var fjärde svensk uppgav att de använde internet dagligen. Och motsvarande siffra idag är 3 av 4, så det har hänt saker. Drygt hälften hade tillgång till internet i hemmet i början på 2000-talet, medan det idag är nästan samtliga, 9 av 10. Så mycket har hänt och mycket håller på att utvecklas tack vare bland annat Digidel. Så det är roligt. Idag så genomför vi väldigt många webbaserade undersökningar även utåt mot allmänheten. Och då är det ju jätteviktigt att allas åsikter får komma till tals. Unga som gamla, högutbildade som lågutbildade, svenskars och invandrares. Allas åsikter måste komma fram, och då är det viktigt att utbilda samtliga i samhället. Och därför verkar Digidel för något väldigt viktigt i våra ögon. Så det är vi glada för. Så hoppas vi att fler kommer ta del av det här. Vårt bidrag till Digidel är en enkät som är utformad i syfte att följa upp de aktiviteter som vi partners gör i form av utbildningar och kurser. Så... Och tanken är att man efter att man har gått en utbildning eller kurs hos någon av er partners, så ska man få ett frågeformulär, en länk med ett frågeformulär med ett par korta frågor där man får utvärdera utbildningen, och att, så att man på så sätt kan plocka ut guldkornen eller förfina eller förbättra själva utbildningen inför nästa kursomgång. Jag tänkte bara att det här i Varberg, problemet i Varberg, att det var så många. Det måste finnas andra partners i närområdet som måste kunna ta upp dem. Men det har ni koll på, jag bara slog mig här. För det finns som sagt mycket att göra. Jag kan se om jag kommer in på den här länken, så kan jag visa. Den här enkäten håller vi på att utforma nu, så den är inte på något sätt klar. Men jag ska se här, är det någon som kan hjälpa mig? Och... hur klickar man? Är det bara att... Det är spännande att se. Jag tror man ska kunna... Ja, vad var det du tryckte? Ja, på sidan. Så kan jag visa lite kort hur den fungerar. Först så kommer man till några bakgrundsfrågor, kön och ålder. Och sen så kommer man vidare till... att bland annat man får berätta hur man har hört talas om utbildningen. Man får betygsätta den. Man får komma fram till vilka förväntningar man hade inför utbildningen och vad den gav. Så att man på så sätt får lite kött på benen. Vi har även lagt med en rekommendationsfråga. Så som Jan var inne på, hur många skulle kunna rekommendera oss och så vidare. Så jag tror att den här undersökningen kan bidra väldigt mycket till de utbildningarna som är igång.
nu ska jag tillbaka. Hur gör jag då, Ellen? Till min PowerPoint-presentation. Det var lite vågat att hoppa ur den kanske. Ja, perfekt. Den här enkäten är planerad att implementeras nu under våren. Och för att göra den så bra som möjligt så tänkte jag höra om vi skulle kunna få in lite synpunkter från er. Och göra den ännu bättre. Så vi tänkte att vi under vecka 5 och 6, den här veckan och nästa vecka, skulle vilja be er om ni har möjlighet och tid att vara med i den här testpanelen. Och då går det till så att ni skickar ett mejl till mig, alexandra@mistat.se, och sen så skickar jag en testlänk till er, så får ni gå in och kika på enkäten, prova, testa och känna efter hur det känns och komma med synpunkter till oss, så ska vi försöka göra det bästa utav det här, så att det här blir så användbart som möjligt för er. Och jag hoppas att vi kommer kunna lansera det här så snart som möjligt, för jag tror att det här kommer vara en viktig del i att få upp delaktigheten på internet. Ja, det var nog det jag hade att säga egentligen, så jag tänkte höra om det är någon som har några frågor. För jag har säkert glömt väldigt, väldigt mycket. Nej, inga frågor. Då så. Tack så jättemycket, Alexandra.